det är skönt att få vinna idag. En svår match för oss. Ett Mladá som gör det väldigt bra tycker jag. De spelar fysiskt och de spelar tätt och testar våra tålamod. Det är disappointing with the result. I think we had very good first period, played very well, and then after we scored the first goal, we took so many penalties for the rest of the game, and it cost us the game. They scored three goals on the power play, and that's what decided the game.